Hej och välkommen till videobloggen på Kläppen i Sälen. Det är ett riktigt härligt vinterlandskap vi har uppe i Sälen. Det har kommit bra med snö de senaste dagarna och det snöar faktiskt lite även idag. Vi hoppas på nu det att vi ska få några härliga fina soldagar så den här vykortsstämningen tar ut sig till fullo. Händer mycket under sportlovsvecka 7, bland annat vintermarknad på Tranantorget. Det är Johan Liljas supercamp för alla skidåkare. Och det finns faktiskt 2 spännande aktiviteter för er som har kommit upp lite i åldern. Gubbcarving med Stefan Jonsson och tjejcarving, kanske jag kallar det damcarving, med Marie Johansson. Så hjärtligt välkomna till Kläppen i Sälen. Tjena Pelle! Tjena Noppa! Tycker du så går bra? Det är alla tider. Det går kanon. Strålande. Du, hur är det förut i backen? Föret är utmärkt. Helt suveränt. Massa goda, glada elever. Ja, det är fantastiskt. Kan inte bli bättre. Du, vi får släppa dig så du hinner kapta din grupp. Ja, det är nog säkrast. Ja, vi hörs sen. Ha det!